Djurgårdens sportchef Bosse Andersson, igår stod det klart då att Bristol City än en gång kallade hem Gustav Engvall. Du har fått en del att göra kring hela Gustav Engvall-situationen. Hur ser det ut idag? Nej, men vi började med Gustav Engvall i slutet av januari på Bristols initiativ att en utlåning skulle kunna vara möjlig. Sedan så kom det lite plötsligt igår att Gustav Engvall återkallas till Bristol för en andra gång. Och det är klart att det är någonting som vi inte hade planerat överhuvudtaget och väldigt tråkigt. Och i synnerhet för Gustav som hade varit perfekt i den här miljön att vara och spela Djurgården och förbereda sig för U21. Men som sagt var, det är Bristols spelare och det är deras beslut. Nu är det några dagar kvar innan fönstret stänger här. Uppgifter idag i media säger att Bristol har stängt dörren, att det inte kommer att bli någonting. Är det så som det är? Eller? Ja, det råder inga tvivel på att de har stängt dörren. Jag har ingen nyckel till den dörren just nu, 17 mars. Liksom. Hur ser du på hela Bristols agerande och kalla hem honom två gånger som de har gjort det? Nej, det är otroligt olyckligt. Framförallt för spelaren och den diskussionen. Men som sagt var det, vi måste gå vidare. Det är Bristols spelare och det är de som fattar sina beslut i sin klubb och vi får fatta våra beslut i Djurgården. Men det är väldigt olyckligt. Hur går man vidare nu då? Behöver ni ha in en anfallare till? Nej, men vi ska ju förbereda oss och ha så bra lag som möjligt och det är klart att det här är tack på kurvan. Men självklart så får vi jobba på och se till att vi ska ha så bra lag som möjligt och det är min uppgift och det är klart att de här två veckorna som är kvar, det är klart att vi kommer att jobba för att se till att ha så bra lag som möjligt. Vad betyder det för truppbygget och för laget att när man har räknat med en spelare som Gustav då, som förmodligen skulle vara första forward i ett lag och så blir det ingenting, vad betyder det? Nej, men vi har ju jobbat med det här länge och det är klart att vi har försökt lagt ett pussel och där Gustav var möjligt och så det är klart att det är en smäll på käften och det är otroligt tråkigt. Du har en provspelande anfallare som är här, hur ser han ut? Nej, det var ingenting som vi hade en plan för hur vår forwardsbesättning skulle se ut och sen har vi haft det lite olyckligt med och tagit väldigt lång tid när han kom hit. Vi hade en målsättning att Haruna Garba skulle vara här i januari. Nu kom han hit i den här veckan och det är klart att men han har jobbat på bra och har egenskaper som är intressanta. Sen får vi se vad vi fattar för beslut för det för hans framtid framöver. Han är en spelare som ni har haft koll på ett tag och visade intresse för i somras redan. Vad är det med honom som du gillar så mycket? Nej, men dels framförallt som kille utanför plan så har vi haft en väldigt... Han kontaktade oss i stort sett själv här i december och vi hade en kontakt som du sa i somras. Och han har egenskaper som gör, jag tror att han har erfarenhet från Europa tidigare och väldigt höga ambitioner och en god bild av Djurgården. Och att Djurgården är en rätt miljö för han nu. Och sen har han sin fysiska status och sitt spelsätt så tror jag att det är... Många kriterier som kommer att passa oss. En som ständigt kopplas ihop med Djurgården är ju Erton Feisula. Hur finns det någon dialog där och är det möjligt att han kan komma tillbaka innan det stänger? Man ska aldrig säga aldrig. 31 mars så stänger. Självklart så har vi haft en dialog. Och jag tror han har varit ganska uppdaterad på vår situation. En spelare du är intresserad av? Ja, det får vi se vad vi bedömer av. Men vi har haft en kontakt och vi har haft träffar. Det är ingen som helst tvivel om det. Så det låter som det inte är omöjligt att vi ser honom i Djurgården ändå, eller? Det vet man aldrig. Man kan aldrig säga i framtiden.